Då står jag här med Per Schlingmann. Du var precis och klev av från scenen. Vad pratade du om här på D-Congress? Jag pratar om hur man kan navigera i osäkerhet. Alltså, när vi har en tid när digitalisering, globalisering, urbanisering, jag kallar för vår tids gud, lever lite rövare med, inte minst företag. Hur kan man agera då? Och om det är någonting man ska ta med sig efter, jag ser att det är väldigt, väldigt många, det var nästan fullt in i rummet. Vad är det man ska ta med sig nu efter att man har hört den här inspirerande presentationen? Ja, jag tror att det, om det är någonting så tror jag man ska tänka på att lärande i den här tiden handlar också om att lära av förmågan att ifrågasätta sin egen världsbild och tänka utanför ramarna. Därför att om man inte själv gör det så kommer någon annan att göra det. Och det här är, tror jag, första gången för dig här på D-Congress. Vad tycker du om eventet hittills? Jag tycker att det är väldigt roligt. Jag tycker att det känns som att det finns väldigt positiv anda bland företagen här. Jag tycker också att det är roligt, för när jag kom hit så tänkte jag att e-handel är ofta de företag man ser. Men det är ju en väldigt stor kedja. Och det roliga är att man brukar säga att digitaliseringen tar bort mellanled. Men det är, man kan också säga att det skapar många nya mellanled. Och de hittar vi här. Om jag ska vara lite fräck och ställa en fråga. Hur känns det idag i den här, i din nya roll, i jämförelse med vad du gjorde innan och var borta från politiken? Jag har inga större abstinensbesvär faktiskt. Men däremot så jobbar jag ganska mycket med vad företag kan lära politik när det gäller att bygga trovärdighet, våga personifiera och sådär. Så jag tycker bara det är roligt att jag gör idag, så jag har inga sådana abstinenser. Per, tack för din tid. Tackar.